En till dag då. Ja, bara tjäna här mot Ola. Men idag ska vi dra, va? Men vi checkade ut 10 och bussen går 5, så vi försöker döda 7 timmar i den här staden. Vilket inte är det lättaste. Så vi ska hålla på en till bio. Ja, sen är det farmarbete, va? Ska vidare till Tauranga. Det här stället påminner mig om Västerås. Det är bara litet. Och så kommer bajsdoften. Åh, fy fan vad bra. Det luktar verkligen som en ren så här äggmök. Så här händelserikt är det liksom. Det blir inte bättre än så. Det blir inte roligare än så här i vloggarna typ. Det kommer. Vänta. Ser du bli med vloggar framöver nu då? Ja. Hej hej. Alla som inte sa hej då till. Och vi landat i Tauranga då. Klockan är 7 på kvällen och vi har inget boende för natten än så länge. Nej, går det åt helvete med han vi ska möta nu för att få farmarbetet. Då är vi hemlösa några dagar. Fan, det finns inga hostel att boka nere för vi är så jävla fullbokat. Ja, Fabboy finns överallt. En blondin. Jag gillar att vara tyst, det var blondin. Tjena! Som vanligt, vi hoppar av. Tar en GPS. Se vart vi hamnar. Har inte planerat så långt fram. Det går bara åt helvete. Hoppas på det bästa. Ja. Planera brukar sluta i ett plan försenat, det andra hamnar vi inte med. Eller så sen skiter sig boendet och allting och allt blir bara bajs. Ja. Så vi har slutat planera. Bor vi på gatan så bor vi på gatan. Ja. Händer det så händer det liksom. Jag skiter jag fullständigt. Man är ju duktig. Vi måste göra en uppdatering. Och senaste gången jag filmade så sa jag att planera, det är inte bra. Idag kanske vi skulle ha planerat. Men nej, det här var ju en kul upplevelse ändå. Det löste sig, det var ju spännande. Ja. Gick till hostellet som han som ska fixa vårt farmarbete skulle vara på. Men han var inte där. Sen... han lovade ju boende. Ja, han lovade boende. Men såklart hade inte någon boende. Och av någon anledning finns inte några lediga hostel alls. Finns inte ett hotell eller något? Finns inte hotell, finns ingenting. Hittar vi... Airbnb. Ja, en billig Airbnb utanför. Så vi tog en Uber hit. Men vilken besvikelse. Ja. Bor i ett garage. En trevlig tants villa. Ja, första gången det känns hemtrevligt. Och choklad också. Och sängen. Och så har hon en katt. Kommer inte ihåg vad han heter, men var fluffig och fin. Ja, sist jag träffade en katt som mördade mig i Filippinerna. Just det. Nu ska vi klappa den där bara. Sen ska vi upp imorgon, ut härifrån 10. Tillbaka in i staden Tauranga. Då får vi se om vi träffar den där jävla tjomon igen. Men det är en del av resan, va? Ja, vi syns imorgon. Det är sånt som händer. Nej, som Andreas sa, ses imorgon. Garage. Dagens utsikt på en kopp kaffe. Ja. Jag är för trött för att prata om den här skiten. Ja. Titta bara på utsikten. Det är allt ni får. Det är det vi gör. Så vi stannar här en dag till i alla fall. Sen tror jag vi har bytt från, istället för farmarbete med Kiwi Farm, så kanske det blir vinfarm i Napir, vilket är 6 timmar bort därifrån. Så vi sitter och väntar på erbjudanden och sånt. Så får vi se vart vi hamnar liksom. Planerna nu är att vi ska ta en buss tillbaka in till Tauranga och käka lite. Vi befinner oss ungefär en kvart 20 minuter utanför Tauranga. Det är typ så här långt vi planerar. Vi får se om vi till och med stannar ännu en dag. Och sånt. Vi väntar ju bara på bekräftelse om boende och arbete. Jag har ett jobberbjudande om 10 dagar. Här i Tauranga. Men vi vet inte om vi orkar vänta så länge. Annars tar vi en buss imorgon till Napir. Det blir ju bra hur man gör. Tycker jag.
Ja, nej, inte än. Snart. Jag måste sätta upp den här. Sitter och väntar på min pita pit. Andreas har som en liten fisk innan han kommer. Blup, blup. Jag gillar inte de här lamporna. Förstör ljuset. Det blir så att man men, oj. Det smakar faktiskt gott. Har vi fått jobb? Typ, jag jobbar på det. Andreas jobbar på jobbet. Vi ser om vi drar upp på berget idag eller inte. Då ser jag. Se vad vi går för ett äventyr. Det ser lite ljusare ut för era hjältar. Jag vill få ett farmjobb. Så imorgon klockan 9, vi åker buss i 6 timmar. Eller nästan 7 tror jag va. Mot Hastings. Så vi är bara en dag här i Tauranga. Så vi tänkte göra en grej och det är uppe på berget. Det ser man inte ens nu. Mount Munganoy. Eller vad ni vill kalla det. Och det är bra väder också. Så väldigt fint. Vad fan försvann Andreas? Andreas håll dig borta från turistfällorna va fan. Jag vill åka på ett tur upp. Vet du vad det kostar att åka med delfinerna? $100. 130. 5 timmar. 5. Men då får man åka bredvid delfiner om de hoppar. Ja, jag har redan badat med delfiner så jag behöver inget sånt. Jag har också gjort det. Då säger man wow, kolla, fisk. Stor fisk. Blandat dem. Den ser liten ut på bild. Det här var hiset. Jag tror man ser bergstoppen där borta. Och tänk att Micke kom på det här förslaget. Det är ju fan helt otroligt. Är det något fel på dig? Konditionen är på topp. Benen är tränare. Kommer vi gå typ 10 meter upp och så bara, vad fan? Så kommer jag åka på dina axlar som Yoda. Run! Så om jag får välja toppgrejer jag vill göra i den här staden. Jag får välja en, då blir det ju det här berget. Då får jag fan bita ihop och klättra. Åh, tack min herre. Varsågod. Smärk där. Okej, så vi ska 2 kilometer upp. Det kommer ta en timme stod det. Strålande sol. Och vi har inga vattenflaskor med oss. Som vanligt, Andreas och Micke planerar ingenting. Redan bra utsikt efter 5 minuter. Otroligt. Tjena fluffet. Jag är inte värst intresserad va? Klara det här galant. Det är bara min jävla rygg som dödar mig. Jag ska ha den fyrhjulig. Dags att ge morsan en smör i hjärtat. En timme ner, 10 minuter högst upp. Woo! Ja, då såklart bråttom. Folk med längre ben förstår inte. Vi har 2 kilometer upp och vi har bytt om till krigaroutfit. Uff, här kom utsikten. Jag tror det ser bättre ut om vi går hit. Fucking parkour, mate. Ramla inte ner nu. Ursäkta min nakenhet. Jag hoppas utsikten är rättvis i alla fall, det är inte säkert. Men vi tycker den är fin. Nu ska vi bara ner. Ses vi snart då. Är det något tryck på duschen då, Simon? Take a strawberry delight and a banana smoothie. Yeah. Thank you. Vad ska vi nu då? Ja du, jag vet inte. Vi fortsätter att gå häråt som vanligt. Vi ska bara lite färdkost. Vi kan vandra runt lite och titta på utsikten. Mm. Vi glömmer bort vad vi säger. Hej.
Det är dags att lämna Taurang. Klockan är 20 på morgonen. Vi ska gå och catcha en buss och så ska vi åka buss i 6 timmar. Ska vi få någon jobb och boende nu då? Det här är också en lös tråd från dig. Som alla andra jobb här. Annars blir vi fast i en ny stad istället. Ja. Får se vad som händer. Du är din jävla krypto-Kalle. Ja. Åh jävlar, mitt hår. Ja, vi är i Hastings. Nu går vi upp mot vårt öde för farmarbete. Vi får se om vi får något farmarbete, men det får. 7 timmar senare vi är här, får vi se. Dags att ta en liten paus i vloggandet kanske. Fan mys, jag känner mig redan som en liten bonde.